Tjena på er! Idag är det den stora pumpsprängardagen. Och då hittar man stora, roliga saker i skåpet. I denna kartongen har jag det busigaste i mitt skåp. Och idag ska vi använda en Titanium Salute för att skicka pumporna till pumphimlen. Vissa kanske undrar vad tusan är det här jag ser på just nu. Och jag kan försöka förklara det lite snabbt. Det här är en proffsprodukt till att börja med. Det här kräver utbildning och tillstånd innan man får hantera de här. I botten på den är det en kastladdning, alltså en krutladdning. Och här uppe är effekten som kommer att flyga upp på himlen och explodera i vanliga fall. Om man laddar de här i glasfiberrör med krutladdningen neråt, så tänder man på stubinen. Krutladdningen kastar upp kulan då, rakt upp i luften. Och sen sitter det en fördröjning, det kallas för time fuse på mitt språk. Och den exploderar då på kanske 70 meters höjd. Och min vana trogen av fyrverkerier så ska det vara något gammalt skrot jag har. Och det här är tillverkat i Kina då, och det är av Kanto International. Jag ska gissa på att det är en 90-talare. Och jag ska göra om den här lite grann för att den ska destrueras på ett bra sätt tillsammans med pumporna på marken. För att det är svårt att få 2 pumper flyga 70 meter upp i luften. Okej då, Jämtland Pyro. Det här är ju ingen Cobra 8 ju. Det är ju ingen bra smäll. Nej, det är ingen Cobra 8. Men krutvikten i de här är ungefär 100-150 gram någonstans däremellan. Inklusive kastladdningen i botten. Vilket gör att kanske 80-120 gram krut, flashkrut, i den här lilla bollen. Så att nog kommer det smälla. Det kan ni lita på. Och jag tänkte bara visa hur de ser ut inuti också, så lär vi oss någonting tillsammans. Det här är snabbstubin då, som ni har hört mig prata om förut. Brinner ungefär 20 meter per sekund. Den går ner till en krutladdning som är här nere. Så det här är bara krut. Kastladdningen. Och där sitter time fuse, alltså fördröjningen. Den där kastar upp bomben upp i luften. Den där börjar brinna och brinner in i bomben. Fördröjningen kan vara ungefär 2 sekunder kanske. Och sen smäller det. Utan bara Det tycker vi om. Och jag ska sätta stubin på det där och då kommer det inte smälla på marken istället. Här har vi rymdfararna för dagen och pyrovoffen. Och här är saluten vi ska använda för att försöka förvandla de här till älgmat. Men vad säger du, grabben? All right, då är det dags att gå ner till åkern. Jag är lite orolig att det är för lite krut i den här för att det ska bli riktigt kul. Den känns lite lätt. Men ja, man vet aldrig. Saker överraskar förut. Där nere är den. Och få med locket. Hur man nu gör det. Så. Och den grabben ovanpå. Ska vi se hur högt du flyger. Hej då pumporna! Vilken smäll! Jag ser ju ingenting. Vad tog den vägen? Hände det någonting?
Nej, det är en pumpa kvar. Alltså, vi behöver mer smällar. Det blir längre film idag än vad jag trodde. Jag går inte mycket ut. Attans bananer. Jag hade på känn att det var lite klent. Det där kanske inte var mer än 60-70 gram. Häftigt att den övre pumpan nästan var oskadd. Men det kommer den inte vara så länge till. Tillbaka hit igen. Tillbaka till favoritlådan. Kan det vara första året jag har failat min pumpasprängning. Men nu har vi något nytt. Det här är ungefär 70 gram flash. Spansk salut. På med stuvin på den här och så åker vi igen. Ja, då gör vi om ett. Kolla, här är en hjälm. Vad trevligt. Alltså, polaren under försvann ju. Han är ju bara borta. Men jag har en GoPro stående där. Det ska bli så kul att se vad som faktiskt hände med grabben här. Han är ju lite spräckt. Men vi kastar väl in den här helt enkelt. Se om vi kan förflytta det också. Spanska smällare. Spanska smällare. Mycket bättre kinesiska saluter. Hallå pumpan. Borta. Ha det bäst hörni. Mindre än 2 månader kvar till nyår. Vi ses igen. Hej! Här har vi rymdfararna för dagen. Pyrohofen. Förvandlar de här till älgmat. Men vad säger du grabben? Det här är ungefär 70 gram flash. Spansk salut. Hej då pumporna!